Du sa mitt liv var uppfuckat och du har ingen aning om hur många gånger jag har duckat. Varje dag. Alla slag. Händelser. Alla liksom. Försändelser. Slut. Du försvinner längre ut ur mina tankar och hjärta. Det bankar i mitt bröst. Söker. Tröst. Om jag råkar falla finns det ingen där som tar emot. Jag verkar inte ha uppfyllt en sån där måste kvot. Energi, dränage. Klarat det utan appanage. Trottning i mitt eget slott. För här har jag allt. Allt. Sånt. Ändå tycks jag vakna långt nere i någon annans skor. Där någon annan bor. Jag verkar vara en idiot. En sån där utan bot. Och du söker alltid i historik. Jag ser det i din mimik.